mässa idag på pingstdagen. Rubriken är Den helige anden. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via tv eller radiosändning. TV-sändningen kommer att finnas på Karlstads pastorats hemsida och sänds också av Glimt TV varje dag klockan 11 under veckan som kommer. Idag följer vi tredje årgångens textläsningar. De finns på sidan 1448 i psalmboken. Kollekten idag är en stiftskollekt som tillfaller Svenska kyrkans unga. Och kollekten kan swishas eller lämnas i en korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär att vi också har nattvard. Och på grund av rådande läge så delar vi endast ut brödet. Och våra oblater är glutenfria. Låt oss nu börja mässan och lyssna till klockringningen. Gud, möt oss idag med ditt ord. Låt orden befria oss från rädsla och fylla oss med kärlek. I Jesu namn. Amen.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. O du heliga Ande, kom, fyll dina trognas hjärtan med nåd och frid och tänd i dem kärlekens eld, din levande låga. Du som från skilda länder och språk samlar folken i kristen tro och endräkt, en enda helig kyrka. Amen. Det är pingstdag. Andens röda färg lyser i kyrkan. Och vi firar att anden gavs till kyrkan i Jerusalem den första pingstdagen. Det är så stora händelser som är förknippade med pingstdagen. Nästan 3000 människor döptes den dagen. Och vi säger ibland att det är kyrkans födelsedag, eftersom det var då som Jesu lärjungar började organisera en församling och att missionera. Anden är hjälparen som hjälper oss att tro. Inte alltid är det de stora händelserna som gör det. Det kan vara som när vinden blåser i träden och löven rör sig. Det är inte hela trädet som rör sig, utan de små löven som tillsammans gör ett träd. Och på så vis är vi var och en grenar på det stora trädet, kyrkan. När jag skulle konfirmeras här i domkyrkan för 55 år sedan, tänk vad tiden går, då var det ett par saker som upptog den 14-årige, okyrklige men väldigt nyfikna ynglingen som besökte gudstjänsten här i domkyrkan. Gudstjänsten som sådan var kanske inte så avpassad för konfirmander på den tiden. Så faktiskt var det så att mitt intresse upptogs ganska ofta av annat. Bland annat så tyckte jag var intressant att studera de här ljuspunkterna som vi har här i domkyrkan. På den tiden så lyste inte de, utan de bara fanns där. En annan sak, det var särskilt en av prästerna som var ungdomspräst, som när han skulle upp i predikstolen så tog han trappan i ett par kliv. Och det tyckte jag var så fantastiskt. Tänk, kan en präst göra på det sättet? Det fanns många små, men för mig då viktiga saker som vart och ett, tillsammans med mycket annat, gjorde att anden talade till mig genom detta. När man har de öppnade ögonen för vad den heliga ande vill visa oss på, så kan nästan vad som helst vara andens verktyg. Och särskilt är det just nu bönen och förlåtelsen som är andens verktyg. Vi får be och vi får bekänna, och så i avlösningens ord ta emot befrielse och glädje som vill bära oss vidare. Låt oss bedja. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Låt oss be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen.
du evigt strålande morgonsol, ge oss mod och kärlek. Du levande väg till livet, ge oss tro och vishet. Kristus, förbarma du öppna port till salighet, ge oss hopp och lycka. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden bland människor som han älskar. Herren är mitt ibland oss, i hans namn får vi be. Kom heliga ande, förnya hela Guds skapelse. Väck lovsång i din kyrka och fyll oss med helig glädje. Du som lever och verkar med Fadern och Sonen från evighet till evighet. Amen. Hör Herrens ord på pingstdagen. Och vi lyssnar först till den gammaltestamentliga läsningen hos profeten Jesaja. Som inledning till dagens gammaltestamentliga text står det: på profeten Jesajas tid överskuggades judarna av den assyriska stormakten, och många judar levde i exil utanför landets gränser. Men Jesaja var övertygad om att Gud en dag skulle låta en rest av folket återvända till sitt hemland. Då skulle folket lovsjunga Gud. Vi läser Jesajas tacksalm, hämtad från Jesajas 12:e kapitel. Den dagen ska du säga: jag tackar dig, Herre. Du var vred på mig, men din vrede la sig och du gav mig tröst. Ja, Gud är min räddning. Jag är trygg och utan fruktan. Min kraft och mitt värn är Herren. Han räddade mig. Jublande ska ni ösa vatten ur räddningens källor. Den dagen ska ni säga: tacka Herren, åkalla honom. Berätta för folken om hans verk, förkunna hans upphöjda namn. Lovsjung Herren för hans väldiga gärningar. Gör dem kända över hela jorden. Höj jubelrop, ni som bor på Sion. Ty stor är han mitt ibland er, Israels helige. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Vi lyssnar också till episteln på pingstdagen ur Apostlagärningarna. Introduktionen säger att efter att Jesus hade återvänt till himlen stannade lärjungarna kvar i Jerusalem. Vi läser vad som hände 10 dagar efter himmelsfärden i Apostlagärningarnas andra kapitel, verserna 1-11. När pingstdagen kom var alla apostlarna församlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som av en stormvind, och det fyllde hela huset där de satt. De såg hur tungor som av eld fördelade sig och stannade på var och en av dem. Alla fylldes av helig ande och började tala andra tungomål med de ord som anden ingav dem. I Jerusalem bodde fromma judar från alla länder under himlen. När dånet ljöd samlades hela skaran, och förvirringen blev stor när var och en hörde just sitt språk talas. Utom sig av förvåning sa de: men är det inte galileer allesammans dessa som talar? Hur kan då var och en av oss höra sitt eget modersmål talas? Vi är parter, meder, elamiter. Vi kommer från Mesopotamien, Judén och Kappadokien, från Pontus och Asien, från Frygien och Pamfylien, från Egypten och trakten kring Kyrene i Libyen. Vi har kommit hit från Rom, både judar och proselyter. Vi är kretensar och araber. Ändå hör vi dem tala på vårt språk om Guds stora gärningar. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Lyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Johannes evangeliet 7 kapitel verserna 37-39. På högtidens sista och största dag ställde sig Jesus och ropade: är någon törstig så kom till mig och drick. Den som tror på mig, ur hans inre ska flyta strömmar av levande vatten, som skriften säger. Detta sa han om anden, som de som trodde på honom skulle få.
Ty ännu hade anden inte kommit eftersom Jesus ännu inte hade blivit förhärligat. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Någonstans på nätet såg jag häromdagen en bild som illustrerade Kristi himmelsfärd. Jesus var på bilden förstås, och man såg hur han svävar upp mot himlen. Sen fanns det också en liten text under, och det stod: Kristi himmelsfärdsdagen var dagen där Jesus bestämde sig för att jobba hemifrån. Det tog en liten stund tills jag fattade. Men sen tänkte jag att det var ju en bra beskrivning och på något sätt träffande, mitt i prick. Man kan känna igen sig i detta, särskilt i dessa tider där flera av oss har gått över att just jobba hemifrån. Man fortsätter med sitt arbete, men man befinner sig inte längre på sitt kontor. Jesus fortsätter också med sitt arbete, men han befinner sig inte längre på jorden. Hur ska vi då tänka nu idag när vi firar pingst? Finns det kanske också en bild som kan hjälpa oss förstå detta med den heliga anden? Det finns ju många bilder eller symboler. Anden blåser som vinden, eller som en duva som kom ner vid Jesu dop, eller som eldslågor som vi hörde nyss i episteltexten. Men jag tycker att vi kanske kan stanna kvar i den bilden som jag såg på nätet. Vi kan stanna kvar i tanken att Jesus ställde om och började jobba hemifrån även på pingst. Jag vill påstå att vi kan använda oss av precis samma bild även idag. Frågan är ju egentligen bara: vart är just hemifrån för Jesus? Är det uppe i himlen? Är det där vi tänker oss att Gud bor? Är himlen Guds hem? Eller kan det också vara här inne, i var och en av oss? Kan det inte vara så att nu på pingst, när vi firar att Jesus skickar oss den heliga anden, att det betyder att Jesus har sitt hem här i våra hjärtan? Och det är därifrån Gud jobbar nu, alltså fortfarande hemifrån, fast hemma inte är långt borta i himlen, utan även i var och en av oss. Föreställningen av Guds ande som bor i var och en av oss kan vara tröstande i dessa tider. Även om man inte kan dela fysisk gemenskap med varandra, har vi alla del av samma ande. Vi kan inte fira gudstjänst som vanligt tillsammans här i domkyrkan. Några är hemma och sitter vid tvn eller datorn. Några är här. Några lyssnar via radion. Vi är rätt så utspridda. Vi får inte hälsa på våra äldre, och de får inte träffa sina barnbarn. Men vi är sammanlänkade ändå. Inte bara via nätet och digitalt, utan också genom Guds ande. Vi kan inte hälsa på våra nära och kära, och nu idag på morsdag kan det ju vara extra svårt. Men Gud kan ju det. Guds ande finns där hos dem också. Vi kan inte krama våra barnbarn eller
andra bekanta fysiskt, men med hjälp av Guds ande kan vi skicka dem en kram som kommer från hjärtat. Vi saknar kanske fysisk beröring just nu, men med hjälp av Guds ande blir vi berörda, var och en. Mitt hjärta blir lika berört som ditt hjärta. Guds ande finns hos dem som är ensamma, de som är sjuka, de som är ledsna och förtvivlade. Guds ande finns hos dem som har förlorat sina jobb eller som ligger i respiratorn. Den heliga anden tröstar och ger oss mod. När vi känner oss instängda, ensamma, eller när livet på jorden tar sitt slut, är Gud med i allt detta. Så är det. Gud jobbar hemifrån, i eller hos var och en av oss. Och det bästa är att Gud inte behöver ta ledigt eller semester, eller att Gud bara ställer om så här tills allt blir normalt igen. Utan detta är ju normalt för Gud. Så har det varit från begynnelsen, när Guds ande svävade över urtidens vatten innan jorden kom till. Guds ande blåser vart den vill, står det i Johannes evangeliet. Anden är Guds närvaro, skapar kraft och inspiration som övergår mänsklig kontroll. Guds ande är trösten och kärleken som ligger i en andlig omfamnande beröring. Som vi kan känna samtidigt, jag i mitt hjärta och du i ditt hjärta. Men hur kommer då anden till oss? Bilden med Jesu himmelsfärd var ju väldigt konkret. Finns det kanske också något konkret när det gäller anden? I episteltexten hörde vi om att anden kom donande och som en stormvind. Tungor av eld fördelade sig och stannade över lärjungarna. Helt plötsligt kunde de tala i olika tungomål. Folk från olika länder var förvånade över att de kunde höra lärjungarna tala på deras modersmål. Detta var början till att evangeliet spreds över hela världen. Flera församlingar bildades överallt och därför kallar man pingst också för kyrkans födelsedag. För oss människor är det viktigt att kunna fira gudstjänst på vårt hjärtas språk. Ett språk vi verkligen förstår. Det är så vi kan bli tilltalade och berörda innerst inne. Idag tas kyrkohandboken på de fem nationella minoritetsspråk i bruk. Därmed kan människor med finska, meänkieli, nordsamiska, lulesamiska och sydsamiska som modersmål fira gudstjänst på sitt eget språk. Det skulle ha uppmärksammats här ikväll i domkyrkan, men nu sänds det en digital gudstjänst med mottagandet via webben. Vi använder oss mycket av digitala lösningar just nu. Det har gått fort med att börja tänka i dessa banor om hur vi kan nå varandra och hur vi kan vara delaktiga i en digital gemenskap. Men det finns mycket att tänka på där. För Gud är det enklare med anden. Gud kan vara hos oss alla samtidigt, men vi har ju våra begränsningar. Men det digitala ger oss också nya möjligheter att kunna vara med på en gudstjänst från Uppsala domkyrka utan att behöva resa dit. Det är ju fantastiskt. Eller att man imorgon kväll till exempel kan sätta på datorn och vara med på dansmässan som sänds digitalt härifrån. Det är också en ny möjlighet. Men tillbaka till eld och lågorna och lärjungarna som helt plötsligt med andens hjälp kunde tala olika språk till människornas förvåning. Då talade ju lärjungarna på ett språk till var och en som gick rakt in i deras hjärtan. Och ser ni, även där visade sig att det stämmer att om vi säger att Jesus jobbar hemifrån så är våra hjärtan hemmet för Jesus.
Och även dagens evangelietext talar om just detta. Jesus säger: den som tror på mig, ur hans eller hennes inre ska flyta strömmar av levande vatten. Ur vårt inre kommer det som skapar liv. I vårt inre verkar Jesus, och där finns allt som Gud behöver för att verka inom och igenom oss. Gud sänder sin ande till oss och skapar liv, skapar samhörighet, även om vi inte kan vara fysiskt nära varandra. Ärligt talat, för min del behöver anden inte komma som en donande stormvind och inte heller som eld. Och det finns en berättelse i Gamla testamentet. Förra söndagen fanns den med som en av texterna. Där kommer Gud inte i stormen eller i jordskalv och inte i elden, utan Gud kom till profeten Elia i en stilla viskning. Denna stilla viskning tycker jag är alldeles lagom. Vet inte vad ni säger. Gud är helt oförutsägbart, och jag vet att man inte kan påverka eller ens önska hur Gud kommer till en. Men vi behöver också vara medvetna om att även i det lilla, även i de blommande äppelblom som vi ser på altaret, eller i maskrosblom, eller i sommarvinden, eller som ett nyskrivet musikstycke som låter som en promenad genom stan, eller som låter som sanningen och nåden, där möter vi Gud också. Eller i en ljuvlig sommarkväll, eller i solnedgången kan vi möta Gud. Vi behöver vara medvetna om att Gud kommer till oss genom det lilla också. Som en stilla viskning. Och även om vi kanske önskade att Gud måste skicka ett dån eller en stormvind för att blåsa bort viruset från världen, så får vi inte glömma att han skickar oss just denna stilla viskning rakt in i våra hjärtan på vårt eget modersmål. Just på detta språk som tilltalar vårt hjärta och vårt ursprung, för att ge oss ny kraft och mod. Och Gud viskar ju: var inte rädd, jag är med dig idag och alla dagar. Amen. Thank you.
Så låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu sjunger vi Grip du mig helige Ande, och det går bra att swisha till Svenska kyrkans unga. Låt oss bedja, och vi ber den bönen som beds här i kyrkan varje dag den här tiden. Välsignad är du Gud vår Fader, som vårdar din skapelse och förbarmar dig över allt levande. I denna oroliga tid sträcker vi oss mot dig i bön. Vi ber om vishet, vägledning och uthållighet för alla dem som har ett övergripande ansvar i samhället, regering, riksdag, olika myndigheter. Vi ber att de frimodigt visar tydligt ledarskap som strävar efter det gemensamma bästa. Vi ber också för dem som arbetar inom sjuk- och hälsovården samt andra som upprätthåller viktiga samhällsfunktioner.
Låt oss alla bidra till ett samhällsklimat präglat av dialog och respekt, om ett samhälle som värnar alla människors värde och värdighet. Vi ber för dem som drabbas av sjukdom och för dem som känner oro och ängslan. Ge oss kraft att som medborgare i Sverige och världen stödja varandra bortom egna intressen. Uppfyll oss med din heliga ande som du har sänt till vår förvandling. Ge oss förmåga att visa på den kärlek och solidaritet som Jesus Kristus visar. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. I borgergemenskapen ber vi idag för Church of England, Diocese of Hereford, Bishop Richard Jackson och Bishop Alistair McGowan. Och för The Lusitanian Church i Portugal, för Bishop José Cabral. För Latvian Evangelical Lutheran Church abroad, Archbishop Lauma. Gud, vi ber för dem som har döpts i vår församling, för Benjamin och för Matteo. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Roger och Susanne som har ingått äktenskap. Bevara dem i nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. För Ann Monica Fischer som avlidit i en ålder av 70 år, 11 månader och en dag. Kurt Konrad Wilhelm Hornvall i en ålder av 93 år, 6 månader och 11 dagar. Astrid Jörgensen i en ålder av 87 år, 10 månader och 3 dagar. Stig Jonny Lindskog i en ålder av 80 år, 6 månader och 1 dag. Ingrid Maria Samuelsson i en ålder av 86 år och 9 månader. För Kerstin Ellen Sand, en ålder av 89 år, 6 månader och 25 dagar. Jan Mikael Anders Svensson, en ålder av 38 år, 8 månader och 7 dagar. För Kristina Erika Anderskär, en ålder av 53 år, 6 månader och 5 dagar. För Tage Eriksson, 68 år, 9 månader och 16 dagar. Stig Anders Ivan Hildingsson, 83 år, 8 månader och 30 dagar. Johnny Bernhard Jakobsen, 75 år, 7 månader och 11 dagar. Stig Harald Johansson, 86 år, 8 månader och 15 dagar. Kerstin Maria Mossbrandt, 83 år, 6 månader och 4 dagar. Ebbe Berg Kenneth Ek, 81 år och 30 dagar. Eva Eleonora Gustafsson, 99 år, 7 månader och 2 dagar.
samt Rut Evelina Johansson, 97 år, 4 månader och 18 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Amen. Öppna era hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vår tack till Gud strömma fram. Livets Gud är värd vår tacka. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Du har sänt oss sanningens ande, hjälparen, som är hos oss för alltid. Skapelsen förnyas och budskapet om dig når över alla gränser. Du sänder oss som kyrka att vittna om Jesus Kristus och förverkliga din vilja i världen. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Thank you.
Lovad är du, Gud, som bär och uppfyller universum. Lovad är du som är Jesu Kristi liv, död och uppståndelse, uppenbara kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er, gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla, denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre, din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din ande och gör oss delaktiga i din kärleks hemlighet. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet, nu och i evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som vår Herre Jesus Kristus har lärt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, för alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, nu är allt till rätt.
Låt oss tacka och be. Himmelske Fader, du sänder din ande och ger nytt liv. Vi tackar dig för din sons närvaro i denna måltid och ber dig. Tänd våra hjärtan med din heliga ande så att vi kan leva i världen fyllda av himmels kärlek och kraft. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Tag emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Thank you.
Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn.